är Dennispaketet, ja precis. Anna, har du hört talas om det? Nej. Du må tro att vi blev förvånade när han presenterade sitt startpaket för oss. Uh-huh. 11 000 kronor då. Oj. Då ingår CD Micro Mega Stage One, routerförstärkare, högtalare TDLR-R2 då. Totalt värde 12 000. Men då lämnar alltså Dennis 1000 kronor i rabatt, förstår du. Och prickar in Hi-Fi och Musiks priskrav för startpaket på 11 000 kronor. Alltså, oj, förlåt om jag bryter in, men vilket otroligt erbjudande. Alltså. Men då ska jag köpa något? Ja, det ska du. Skaffa det här paketet, för då kan du vara trygg. Och du kan vara förvissad om att du har en anläggning med goda framtidsutsikter. CD-spelaren kan du nämligen utveckla i två ytterligare steg. Anna, hörde du det? Ja. Det finns inga genvägar fram till det perfekta ljudet, du.